God morgon och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av min vlogg. Som ni ser är jag tillbaka här på svensk mark. Det var en fantastisk resa faktiskt till Dubai, måste jag säga så här i efterhand. Fantastisk på flera olika sätt. Men idag blir det någonting helt annat. Idag så ska vi åka till hovet och kolla och heja fram det svenska herrlandslaget i basket som spelar VM-kval mot Turkiet. Jag tror på Sverige här. Vi har många goda vänner i landslagstruppen som vi säkert kommer få se en liten skymt av senare här i vloggen. Och, det ska bli himla kul att se dem ta oss till VM. Så väldigt kul att ha det på plats. Nu rullar vi vidare så jag inte blir för långrandig här. Ha det bra nu. Kul. Och ja, ni vet. Tja. Ja, det ska väl säga det att man saknar faktiskt palmerna lite här hemma nu. Det var ett lite härligare klimat där nere i Dubai. Men det är... Nej, så får det vara. Vi har andra fördelar här i Sverige. Så där, nu är jag på plats här på Ropsten. Ska bli upplockad av grabbarna. De är här i bilen någonstans. Får vi se vad de är. Tjena killar! Tjena, hur är läget? Hoppa in lite bra. Hoppa in. Nej, Frasse! Vad fan gör du här? Vad fan? Och njuter. Åh jävlar, Frasse, vad har hänt på tanden? Vänta, öppna munnen. Nej, Frasse. Vad har hänt med munnen? Blöder du? Blöder du? Visa. Nej, det är lite snusaft. Öppna munnen. Nej, men det är på läppen. Ja, på läppen också. Är det blod? Jag har runnit lite på... Frasse, hur fick du tag på biljetterna? Mamma. Ja, de är nice. Fan vad schysst. Där är de. Mäktigt, Frasse. Håll upp biljetterna, Frasse. Mapp. Sådär. Vad har du för plats, Frasse? Ja, bra platte. Courtside. Courtside? Var det? Ja. Nej, inte alls. Courtside, rad 2. Rad 2 är inte courtside. Vet du vad courtside är? Det är första rad. Du, då står det courtside. Vet du vilka som sitter där? Vilka då? VIP-klass, Frasse. Ge mig. Titta. Stämmer det här verkligen? Ja. Fan också! Frasse har courtside också! Fan! Frasse, kan du berätta lite vad som har hänt sen du var med i vår vlogg när vi var hemma hos dig? Mm. Hur många tjejer har du fått? Jag har inte räkningen. Oh, yes! Kung! Hur många? Jag vet inte, typ 10 kanske, jag vet inte. Oh. Har du träffat dem eller? Ja. Hörde ni den tonen? Ja, det var bra. Stäng av kameran, det är för fan porr! Aj, aj, aj. Porrfilm! Aj, aj, aj. Didi Hunk är faktiskt DJ med både Bingo och... Puma Swede är faktiskt en god vän till oss. Ta in bilden här kanske. Här. Dålig första klick. Sådär då boys. Framme i garaget. Shit, Frasse är stolt. Kolla. Ja, men det här är bra screen time, Frasse. Du vet vad som händer. Vi ser när Frasse ryckte här bak i nockolådan. Oj, jävlar vad det rasslade då. Fan vad du skulle ha den nockon. En mus bland papper, så här tidningspapper. Ja, så. Ja. Så var det inne vid nockon. Och försökte simma. Ja. Här ligger alltså Globen. Ja, det är härliga bilder här. Det är härliga bilder. Kolla där uppe. Vadå? Tor kör vloggen och nu kommer de bli sura för just att filma vloggen. Ta ner den där jävla... Skit i oj! Ta ner den där jävla kom. Skönt att komma in, det var ju otroligt kallt. Första riktiga profilerna. Steamers. Där borta är de. Ja. Sista boss. Här är vi en av de absolut största bossarna. Här är Steamer. Får du vinkla in i kameran här. Kung. Det här är stort. Är ni i vloggen? Tjena, tjena. Hej, ciao, ciao. Luca Romano. Il Supre. Okej, nu gick vi precis in här i någon form av VIP-område då. Där, det vet du, tre. Där vi har ett eget bord, kolla.
ditt bord. Jäklar, vi har alltså ett bord. Ska du käka också eller kille? Det blir nog så. Ja. Nej, det är bra. Kom, vi tar lite mat. Sådär. Nice. Mat för måltid. Ja, nu kommer Krille med någonting. Oj, oj, oj. Nice. Nu gick jag in lite på desserten här. Det ska ju vara lite inslag av matvlogg vill jag helst ha i. Försiktigt där med, försiktigt. Sådär, nu är vi på väg ner för att känna lite på parketten. Nice. Det här funkar jättebra. Grymt. Ha det bra ni boys. Det är här vi sitter. Här, det här är ju perfekt. Det här är ju skitbra plats. Hörrni, det här är ju precis vid planen. VIP eller? Fan vad bra. Gena Frasse, har du kommit in? Hur gick det till? Bra, du fick. Jävlar, jag var med din brorsa igår. Premiär, ja, hörde. Ja, fast inte på det vloggen. Sättet. Jag var inte med din brorsa. Det hade varit helt awkward om jag kom in och sa att vi hade bara. Jo, men jag såg det på story. Vi luddar. Annars hade jag tagit i hand. Mittar, ser jag. Lika snygga. Röda. Läget. Morse. Får se, vad är det på ryggen? Frasse King. Jävlar. Det här är ju typiskt. Man försöker njuta av matchen. Ska han köra den här smörjan. Det här är lika öl. Stäng av den här. Det här gillar jag inte. Ja, nu börjar det fyllas på här. Det är mest turkar hittills. Nu jävlar. Oh! Den är med. Mäktigt. Halvtid, 29 lika. Det är ganska kallt match, båda lagen har svårt att göra poäng. Men det kan bli en riktig gaskramare det här, alltså jämnt i slutet. Känns bra. Så pinne. Fan, pejlar han. Ja, det är en dunkbollsgäst här, Nick Spires. Nick Spires för två kast. Han kommer sätta bålen. Allihopa vloggare och allt det är skitviktigt. Tack så mycket.
dina som är helt otroliga. Ja. Tack så mycket. Snyggt. Sådär, nu har vi precis kommit ut här ur från hovet. Och det är jävligt pin, men jag har faktiskt tappat rösten lite, för jag blev för het och skrek. Du som en äkta svensk. Ja, som en äkta svensk viking. Ja, full frasse för fan. Men angående frasse i rampljuset, det chokades en gång inne på matchen. Skulle det varit dancecamp på frasse? Ja, nu fick vi den istället. Nej, men om det inte framgick, Sverige vann med 1 poäng mot Turkiet. Det var en väldigt, väldigt underhållande. Dramatisk drabbning. Det var fantastiskt alltså att vara där inte, på plats. För de som inte vet så är Turkiet ett jävligt bra basketland. Ja. Ett av världens bästa. Men har ni någonting att tillägga innan stäng vi klipper den här för gott? Stäng av. Okej, då stänger vi av. Sådär, nu är jag hemma hos mig igen här. Sjukt kul att det är lite drag i svenska basketlandslaget igen. Det har inte varit på ett tag, men där i hovet idag, det var verkligen... Alltså, det var värt att betala en biljett för att gå och se det där. Liksom. Absolut. Om ni som ser det här gillar våra vloggar så tycker jag att ni ska kika in lite i infon här nere. Där har ni nämligen alla våra sociala medier och liksom konton där ni kan gå in och följa och prenumerera lite på vår YouTube-kanal tycker jag ni kan göra också faktiskt. För att... Ja, det gör det lättare för oss att göra fler såna här grejer. Vi ses nästa vecka. Jag har inte den blekaste vad det är vi kommer göra nästa vecka. Det kan bli precis vad som helst alltså. Så vi ses då. Så får ni ha det så himla bra tills dess. Ha det bra nu. Hej. Tja då.